Nej, men för det första så är det ju så att parasporten är ju alltid steget före. Vi har redan vunnit ett stort världsspel till Sverige. Och mycket får man säga anledningen till att vi vann det är vårt samarbete i det här projektet. Vi har ju naturligtvis tagit mycket kunskap in i det. Det här kommer att betyda otroligt mycket. Vi får ett fokus på idrott för personer med intellektuella funktionsnedsättningar. Vi får en plattform där vi kan driva ett stort massivt arbete kring folkhälsa och få fler fysiska aktiviteter och rörelse. Så det ser vi verkligen, verkligen fram emot.